På del av vad ni klarar av vår pris. Det är en sol som går för extra kraft. Och vi är hetare än någon någonsin var. Och vi blickar ut högt uppifrån. Ser en glasklar horisont. Igår, idag och vi är för imorgon. När jag märker att det är jag som styr dem med min viljekraft. Jag blir både road och rädd och står still tills jag börjar andas av mig själv. Sånt här sannolikt förbjudet, men det går väl an. Om och när det nu är som det är, händer det samma saker. Händer det samma sak för dig? Händer det samma saker? Händer det samma sak för mig? Händer det samma saker? Händer det samma sak för dig? Händer det samma saker? Händer det samma sak? Jag tänker fram dig ur bilder och så stiger du ner. Jag tänker en bil kommer från båda håll och snart så ska de köra rakt mot varann. De har helt fort kört tanksprit in i en kurva med dålig sikt när de ser varann. De vet att det är för sent. Och när de är på väg att båda dra ett sista andetag, är det som en kraft får ur dem upp och forsen där de var. Och alla vill ha fler detaljer, men det kommer otydliga som. Men precis där under ytan finns det alltid kvar. Vi lever på som om vi känner till en räddande ängel, att en önskan kan slå in. Vi vill ha ännu ett liv till och någon som rider ut stormen, och den platsen kan bli